Varför tror du att han skriver tingshuset? Eller dra ett snap med det, eller dra ett meddelande till honom att han... Nu går han in. Månresan, det handlar om att jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet, allt jag äger, Blocket, för att bygga på den här drömmen. Rummet. Men som ni såg så sprang Kalle in i tingshuset för att, ja, han tänkte väl börja med djupbordet kanske. Men vi har i alla fall en liten frukostdragning på gång här på Stallmästargården för 10 utav våra största kunder i år. Och vi kommer gästas utav Susanne Rönnqvist Amadi, som kommer prata om hennes marknadsföringsresa, marknadschefsresa. Och hon kommer ju också berätta om hur HubSpot jobbar med sin content marketing. Det ska bli riktigt spännande att höra. Så jag skulle vilja börja med att säga tack. Vilket känns som det absolut viktigaste här idag. Tack för att ni är med på den här resan tillsammans med oss och att vi får vara med på eran resa. Och så här runt jul och nyår, så för mig är det ju alltid så här en naturlig tid för lite reflektion. Och det tycker jag hoppas med att vi ska kunna kanske sätta igång en liten process i er här idag. Att ni kanske kan ta med er någonting utifrån det jag pratar om och det Susanne pratar om, som ni kan kanske tänka att det där är en del. Det kan vi ta som inspiration för att förverkliga någonting nästa år. Och jag brukar alltid tänka så här att när jag tittar på Igo Moons resa så är det väldigt svårt att se. Alltså en utveckling, för man står bara i en resa hela tiden. Och då brukar jag alltid gå tillbaks lite grann och titta på vad var det vi startade någonstans. Jag tänkte jag skulle göra en kort liten tillbakablick. Det var Eriks första praktikdag. Och vi hade köpt en whiteboard jag tror det var på Blocket, och så hade vi investerat i en kaffebryggare, det var en sån mocka master. Det här var september 2013 och häromdagen så bläddrade jag tillbaks i något tidigt så här visionsdokument jag skrev / ägardirektiv att 2018 skulle vi omsätta 100 miljoner. Det är 2018 och vi omsätter inte 100 miljoner. Det var, som jag pekar på bilden, var väldigt så steep liksom. Det var en brant kurva, och det är det som har varit idén med Igo Moon, att vi ska ju göra det omöjliga. Och det var omöjligt att omsätta 100 miljoner på de här 6 åren, i alla fall ifrån det här utgångsläget jag hade och som vi hade. Och det tycker jag är väldigt viktigt när jag tittar tillbaks på vår resa. Så får jag alltid nypa mig lite grann i armen och förstå så här, men det är ju faktiskt, det var vårt utgångsläge och det var där vi började med de förutsättningarna vi hade. För mig är det oftast väldigt enkelt när jag börjar titta på en utvecklingsresa att jag kanske börjar jämföra med andra företag eller andra människor. Och det tycker jag är viktigt att ta med sig, att alla har ett utgångsläge i en förändringsresa. Varumärkespositionera sig, vad ska man tänka på, vad kan man ha för tagline, är det här för provocerande eller inte? Vad behöver vi göra för att vi ska få den här förankringen i bolag? Utmaningen är att ta lite tid.
det är därför som jag tror många ledare idag vill köra events och vill sponsra events, för man tror att det är snabbare resultat. Kom in hit, får ni träffa 200 beslutsfattare, det kommer 200 CMO:er, de är redan nu att ta beslut. Ja, det är klart, då vågar man inte säga nej. Men om jag säger så här, vet du vad, sätt en person för att bara producera content, ta in en byrå som kan hjälpa er att skala. Så ni får fart på det här. De flesta blir nervösa, för det är ingenting du ser resultat på i kvartal ett. Det är någonting som kommer växa över tid. Det finns så mycket mer insikter i ett bolag än vad man tror. Det är inte en copywriter, för att återkomma till det. Det är inte en copywriter som man ska stirra på. Okej, vi hade en jättebra frukostdragning tillsammans med Susanne Rönnqvist som är VP of International Marketing på HubSpot. Det vill säga all marknadsföring som är utanför USA, inte utanför HubSpot som jag sa när jag presenterade henne. Ansvarig för all marknadsföring utanför, utanför HubSpot. Och det var fantastiskt. Kul att få höra Susannes resa och alla hennes erfarenheter som hon har kring just marknadsföring. Och även hur de jobbar på HubSpot. Men det vi verkligen tar med oss ifrån den här morgonen är att vi som företag iGoMoon, vi behöver börja arrangera mer sådana här saker, och det ska vi göra. För det fanns ett väldigt, väldigt stort behov kring våra kunder att hitta ett forum och prata om sådana här saker. Det är, ska man säga, B2B-marknadschefens utmaningar. För det var ganska många som sa det, att det finns ju lite olika typer av sammanhang där det finns en marknadschefsagenda, men många gånger träffar man ju kanske, hamnar man bredvid någon marknadschef som jobbar mer B2C, och jag menar, där är ju helt andra budgetar och man jobbar på ett helt annat sätt. Och som Susanne sa, marknadschefsrollen på ett B2B-företag, det är bland det mest komplexa man kan jobba med. Jobbar du B2B så måste du förstå köpkrafter som kanske inte alltid kan kopplas till en persons liksom personliga behov. Du måste förstå andra bolags drivkrafter, du måste förstå marknaden på ett annat sätt än om du jobbar B2C. Så mer information om det snart, det behöver vi ta tag i efter nyår. Okej då, vi drar tillbaka till kontoret nu. New hands. Tycker du om det, David?